Axel! Axel, bomba!
Kalle! Det är Kalle! Nu håller du på! Ja! Kalle, jobba! Är det bättre längre? Inte passa där! 10 minuter kvar! Kom igen, Fred! Jobba! Jobba! Axel!
Det här har jag inte sett förut, man måste flytta ut. Jag har inte sett det förut. Det är nog så att domaren sagt, så här kör vi nu. Jag har inte sett en grå. Nej. Har du tur nu killar? Det här, jag har en kille. Här bakom här. Kom igen, ni har fått!